Pappa och jag, ja, det är en alldeles speciell relation vare sig man är son eller dotter. Och man kan väl säga att pappor genom tiderna har funnits på olika sätt. En del har inte alls varit närvarande. tror jag ganska betecknande för tider längre tillbaka. Och nuvarande pappor är ju väldigt mycket mer närvarande, många i alla fall. Och det är en papparroll tror jag, som är ganska mycket i omvandling just nu. Eh, Loa Falkman har in och sonen Jakob Falkman. Alltså, ni är ju väldigt lika, det kan man se så här. Och ni, jag måste nästan börja med att visa hur ni spelar ihop i en reklamfilm ja. som många har sett, där man ser hur otroligt lika ni är. Ni ska få titta och se alldeles strax hur de förvandlas. Är sådana här som hänger upp egentligen? Förlåt va? Ja, men gör de här skyltarna ens någon skillnad? Om det gör någon skillnad överhuvudtaget så är det värt det. Vad säger du? Ska vi sätta en här också? Ja, häftigt. Mm. Man ser verkligen den här. Det är väldigt liksom starkt. Du sa ju det, Loa. Eh, hur kan man få ihop det här på så kort tid? en liten film. 36 sekunder. De en är ju och på ICA-gänget. Mm. Fantastiskt. För att ni inte bara så att ni har väldigt mycket kontakt utan du är också utbildad skådespelare. Ja, precis. Ja. Men du har ett annat jobb också. Ja, men don't quit your day job. Du mm. måste ha ett annat jobb. Uh -huh. Så jag jobbar som servitör på La Ventura. Uh -huh. Jättekul. Varit uh -huh. med från, och utbildad sommelier. Ja, just det. Mm. Det var tack vare mm. Maja här på Nyhetsmorgon. Jag mm. var ju här för ett år sedan och flamberade med Karl och Erik vidigård. Uh -huh. Det var superkul. Men hur, ser, hur skulle ni beskriva er relation? Vad säger du ni, Du har två söner, en äldre... Ja, det är Daniel så. Falkman, som mm. är 32. År och sånt här, mm. Mm. Nej, men vi har väl... Och det, har, det, det är ju råsö jag, min fru och Jakob och Daniels mamma. Vi har ju haft det för ögonen hela tiden. så att Barnen har alltid kommit i första hand. Så att, och där börjar ju... En, en, en relation, så att säga. Så att mm. Det har vi alltid tagit hänsyn till i våra jobb. Men... Kan du, för Det kanske många föräldrar skulle säga, men vad betyder det i praktiken? Hur ja, det är betyder för mig då, som operasångare att man är ute och far mycket och ute i världen och då måste man alltså välja. Och vi valde då att, sen när de här behagade göra entré i våra liv så, så kom det först första hand så att, men då kunde de ju följa med på, mm. på våra resor när vi bodde i Schweiz och, och Frankrike. Men sen var det ju så också att du, du tog ju mindre och mindre uppdrag utomlands ja. för just av mm. den anledningen ja. att vi mm. liksom kom till att Så kom till Loa var en nära närvarande, Absolut. nära ja. pappa. Ja. Mm. Fast jag hade en, en som fortfarande faktiskt sitter som en, en, en tagg i hjärtat Vi var nere och sjöng Don Giovanni i Prag och var faktiskt borta i två och en halv månad. Eh, och den här grisen var ju då ett åren och sånt där va? Ja det var, ja, det, det, det var så. Och man längtade ju hem, du ja. vet sådär va? Och, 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 och så när jag äntligen kom hem så satt den här killen som en spikrak i sängen klockan två på natten. Vi smög, men han kände att vi var hemma. då. Och Jag ville liksom ju krama om och nypa den tjocka magen, men det gick inte. Utan Då var det bullrig röst. Ta det jävligt lugnt. Vi satt runt en apelsin klockan två på natten för att få någon slags kontakt. Och, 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 och det, det är, lite är det. Var ju ja. två och en halv månad på ett år är rätt snabbt så, så att men det och har det kändes idom. i hjärtat på dig. Vad sa du? Det måste ha känns sig hjärtat. På ja, det var det var hårt. Mm. Men det så var det. Och hur skulle du beskriva er relation eller din till pappa? Men bra, vi vi hörs nästan dagligen och pratar i telefon och pratar om eh, liksom livet och hur det ser ut eh, det som jag är väldigt tacksam alltså Man väljer ju inte sina föräldrar, mm. men jag har fått rätt föräldrar ändå. För att, mm. eh, ni har ju alltid låtit mig få välja precis det jag vill göra själv. Eh, oavsett så här om det är något konstigt, som att flytta till Malmö. Ja. Ja, gör det. Ja. Eh, och Sen kommer man på att det, det var inget kul. Mm. Eh, för att sen få komma hem igen eh, voilà. och börja om, börja om på nytt. Mm. Men du har också varit med mycket på jobbet, mm. Mm. bakom scenen och sett honom spela mm. och fick lust att utbilda dig till skådespelare. Ja, precis. Ja. Alltså, har jag... det varit jobbigt att heta Falkman då? Jag har, jag har inte tänkt... klart man tänker på det då och då mm. men eh, jag tror inte att det spelar någon roll mm. faktiskt. Är du, är du duktig så, mm. så är du duktig och jag tror att det är det som går fram. Sen klart att eh, du kanske har lite mera press på dig i och med efternamnet. Mm. Det kan man väl ha känt någon gång. Men, men, eh, men, men opera har inte varit din grej? Nej, jag sjöng i kören i uh -huh. gymnasiet. Uh -huh. Det var jäkligt kul. Uh, men uh, that's about it. Uh -huh. Sen får man ju sjunga på teaterskolorna uh -huh. också. Hur, hur skulle du säga att du blev den pappa du är? Man vet ju inte vem man blir som pappa. Det är ju nej. någonting man bara ställs inför. Har, har du haft en egen bra papparelation ja, när du växte upp? väldigt. Och, men jag valde mina föräldrar. Mm. <laughs> Nej, men de, de var verkligen väldigt liberala, och, men också med, med, med ramar. Om jag hade gjort något djävulskap... Jag höll på att bli religerad från, från skola vid något tillfälle. Det var inte bra. Och istället för att bli utskälld av pappa så sa han du förvånar mig." <laughs> Och, och du hör, det sitter ju fortfarande. Va? Mm. Så att, nej, men vi hade en, en oerhört bra... Vad var det för bok. känsla? Skam? Eller? Ja, oerhört mm. skam, naturligtvis. Va? Absolut. Jag, besvi, alltså, jag, jag hade gjort honom besviken. Va? Mm. Så att, nej, men vi har haft, jag vågar påstå att vi har en väldigt rak och bra mm. relation. När du har skrivit om ditt liv eller berättat, så det har blivit en bok, så har du beskrivit dig själv som jag hade antagligen ADHD. adhd. Ja. Och Dyslexi, ju... disf... <laughs> oh, <okay. laughs> eller vad du sa. Du hade det jobbigt i skolan. Absolut. Det var Aha. förfärligt. Och, och det, var ju, det blev fel från första dagen i ettan. Alltså. Sen hade jag ju jättekul och eh, underhöll mina kollegor, och kamrater. Men, men alltså det, det blev inte bra. Mm. Och så, och sen hade jag förmodligen då adhd och dyslexi men det var ju inte uppfunnet på den Nej. tiden. Så, att, så, att, så, att, så att det, det var jättejobbigt. Mm. jättejobbigt. Oh. Så att, eh, Ja, du har väl inte varit, du har varit lika framgångsrik som pappa i skolan? Men, ja, nej, men jag, jag säger det, att det. Det är lite så här, man ser, ser en förälder som är en idol. Va? Och pappa var ju en idol, inte bara liksom som skådespelare och operasångare, utan även på busen i, som man, mm. och hyssen som man hittade på mm. i skolan. Man fick höra om alla, alla de här storiesarna. Och, vi, har ju, vi har ju samma, samma temperament, så att, mm. jag ville väl inte vara sämre. Hur mm. togs det, var, var det du tog emot då? Det är kanske är lätt att berätta om sina egna... Ja, alltså det, det, det var ju lite märkligt att sitta och behöva ha eh, kvartssamtal varje vecka mm. eh, i Mörbyskolan där, eh, med rektor och vad det heter. Men, eh, men ni kom och ni stöttade och sa mm. kanske ska tänka, tänka på det här. Och, mm. och, och känner lite ni inte oroliga? Det kommer lösa sig, det ordnar sig. Det är klart man är orolig. Absolut. Mm. Och eh, Jakob hade ju en väldigt stark vilja redan då. Redan som ettåring då tittat på mm. mig. Vad är du för jök? Mm. Men, så att, eh, nej, men Som alla föräldrar normal orolig skulle jag vilja säga. Mm. Och, och sen, eh, hade jag ju min kloka mamma som blev hundra år. Hon sa att oh, det här kommer bli så bra, så mm. han kan nog bli statsminister. Mm. <laughs> ja, det är tveksamt. Ja, du har tiden framför ja, dig. Och vet ja, det det. Inte. Ja. Men det som också är speciellt när man har en känd förälder som är så väldigt väl igenkänd som Loa det är ju att när det går bra så är det väldigt roligt och när det kommer löpsedlar som är negativa då Exakt. kanske inte det känns på samma sätt. Nej, men det är, ju, det är något slags bipolärt med, med, med löpsedlar. Alltså, du är på toppen av världen och får jättefin recension. Då blir man ju otroligt stolt. Mm. Och Sen så åker man på någon smäll, att du har sagt någonting som blir världens löpsedel. Mm. Då blir det extremt dåligt. Vad känner du då? Ja, men jag vet inte. Jag känns, det är väldigt konstigt att sitta och sen att det snackas lite mm. kanske i skolan eller mm. det det tror jag var det var lite tuffare och då kanske gjorde det att jag också blev lite mer uttågande i, mm. i plugget. Är det att du mer kände att du ville försvara pappa Absolut. eller var det? det var den känslan varsaker? Så är det ju. Man är, man är en familj, en klan. Liksom. Och det... Och det blev ju väldigt tydligt när du blev lurad av ja. en person ja. på väldigt mycket pengar. Och ja. Ni fick verkligen gå igenom tuffa tider i familjen. Ja. Och det, det kan jag stå ut med, att bli lurad på pengar. Men det som var väldigt smärtsamt, och framförallt framför för, för hustrun som sköter verksamheten mm. så att säga, jag är ju så gräsligt naiv, så jag trodde vi skulle vinna i, i, i rättegångar och sånt där. Va? Men vi blev då beskyllda för att med skattefiffel och sånt där. Och, det, och så var det verkligen inte, utan vi hade en revisor som, som blåste oss på alla, allt vi hade jobbat ihop. Mm. Mm. Så, och det kan jag, så att säga, stå ut med. Men det som var jättejobbigt, som sagt, det var just de här löpsedlarna om artiklarna med stora uppslag vilka, vilka mm. hemska människor vi var. En lögn kan du aldrig dementera. Så att det, det är bara att hacka i sig Men där, måste jag ju säga att där var både Daniel och Jakob stor, storartade med att det, liksom... Ja, men det är också så här fine, du kan förlora alla, alla pengar som man har. Mm. Men när det här hände också Då såg man ju också vem som var ens verkliga vänner. Vara, I familjen mm. som kliver mm. fram Och stöttar och erbjuder hjälp. Liksom. Det, är, mm. det är det man är egentligen är rik på. Det var det jag sa till er när jag, För jag, Då var inte jag hemma i Sverige, utan då var jag i Frankrike mm. och kom, Och kom hem sen och mötte det här. Ja, eller jag, då, jag var där en hel säsong. Så mm. att, eh, jag, jag missade väl det värsta. Men vi pratade ju dagligen och då sa jag mm. det att vi vi kan ju vara väldigt glada för de vänner vi har. Mm. Mm. Det är det som gör en rik. Absolut. Mm. Absolut. För det var, smäll, ja, det var en stor smäll. Var det inte så att ni flyttade från det hus? Där ni Nej, var där? Det, hade inte, det hade inte hjälpt om vi hade liksom sålt av allting. Utan Vi fick ju ta jättelån upp till Skorstenen och... och så att, men det, var ju bara, det fanns ju inget alternativ. Det var ju bara att spotta i nevan och, mm. och köra vidare, och nu är det okej. Okay. Mm. Vi har satt och pratade alldeles nyss här i Perspektiv med Marie Göranzon och Linda Skugge ja. och, och då pratade, Åsa Beckman. Då pratade vi just om Skam. Ja. Skam är ju någonting ibland som man inte kan... Det kommer ju ofta direkt. Ja. Kände ni såna saker? Det är ofta kopplat till absolut pengar. Absolut inte. Under den här perioden, mm. nej. Det, jag menar, Hade vi varit skyldiga eller hade vi gjort mm. det som vi blir anklagade för då hade vi som en normal människa mm. känt skam, men det, det gjorde vi inte. Absolut. Har du känt ibland när du dragit in barnen i ditt liv, som blir nej, offentligt? Nej, det tycker jag inte. Utan... Fast du har aldrig riktigt gjort det heller på, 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 på det sättet. Men vi det var inte som, varit med i några tidningar, mamma och jag, eller pappa och jag. Nej, vi har hållit om lite. Men å andra sidan, liksom, det blir ju ofrånkomligt, men det var mm. Filip en som, som jag jobbar gärna med. Han drar, så här ser era liv ut. Mm. Det är inte så mm. mycket att snacka om. Liksom. Det är en officiell del av det hela. och det, Så ser skådespelarlivet ut, så att säga. Mm. Så att... På vilket sätt stärkte ni familjen? För Ni låter som ni redan innan hade en stark hade känsla i familjen. Men blev det ännu mer så? Ja, men jag tror man känner då också, när det, när det kommer en sån här grej och det står på framsidan på, mm. på tidningarna, då, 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 går man, då går man ihop och är den här klanen, så att säga, mm. familjen. Men vi, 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 pratade, vi, liksom, vi pratade ju aldrig ihop oss, utan det, var ju att vi, det blev ju tajt. Liksom. Jag, menar, det, det var, jag, jag kände ingen skillnad från ett liv till de här anklagelserna. så att säga. Utan Det var bara att av, av naturliga skäl så som vi levde vidare. Så att säga. Det var en ganska lång process. också ja, flera år. Flera tar år ju tar mm. lång så att, men tid. där får ju Rosie väldigt illa. Mm. Alltså, det, det tycker jag. Mm. Men vi... jag. jobbade och hon var ju eh, för att... nog att hålla mig utanför för jag menade att jag, menar, jag måste ju jobba och du tjäna pengar. De där och jag menar, hade jag hade deppat ihop så hade det blivit eh, sju reservärer naturligtvis. Mm. Det, det som också är spännande är att du eh, går i din pappas fotspår, –och utbildar dig mm. skådespelare, men den här längtan efter att stå på scenen och vara med i film. Ja, det ju, Hur ser ju, den ut? Då? Ja, men den är fortfarande lika stark. Ja. Alltså, det är ju som Jag sa det innan också. Att vi, I skolan var ju en plattform för att få utlopp och de här kickarna att mm. underhålla. Och liksom, båda, båda har ju adhd och dyslexi, <laughs> så att, det, det, det finns ju ett temperament där. Mm. Det här med att när man står på en scen och får förmedla någonting till publiken och de får, de får en känsla och man får ett gensvar direkt. Det är, det är otroligt mäktigt. Mm. Alltså, men det är en tuff bransch. Väldigt tuff. Det står inte som spön i backen de här jobb jobbigbjudarna. Nej, verkligen. Nej. Så är det Men du, du ger inte upp trots att du jobbar på krogen, men vill dit igen. Nu har jag snarare grenat ut mig lite ja. i och med att jag jobbar, i, alltså det är ju båda är kultur. Mm. Och, och båda i en slags scen. Mm. Så att nu utbildar jag mig till som sommelier, som jag sa. Och det där är lite lustigt också med att Jakob väljer hovmästaryrket, eller restaurangyrket. För att min pappa började som han blev nedskickad till, till Tyskland med ett hovleverantörsbevis från, från Gustav V till en, en lyxkrog i Berlin. som heter och Sen visade det sig att det var nazisternas hov och livkrog. Mm så Han har skrivit en jättebra bok som heter Spill inte på Göring. Mm. Eh, och då fick han åka upp med hundra brutna ostron till Göring mitt i natten. Och då trodde pappa att han hade polarna där, men han satt och smackade i sig. Själv. Men sen så Hit. var det ju det fantastiskt den här restaurangen med ja. guldet och placeringslistor. Och sen kom han hem till Sverige. och Mamma var ju sjukgymnast och gymnastikdirektör. som började ju på sjukhus då vid sextiden på morgonen. Och han kom hem vid tre. Sen, när han serverade göring? Nej, då, då det, han, det var ju det, innan ja, andra innan det, var innan det, liksom blev, var det så. Så Han serverade ju Hitler också, ja. spenat och Ramlösa. Och det, där, det där berättade han för, för Dag Hammarskjölds sekreterare som vi hade på lunch en gång hemma i Stuxön. och Hon lyssnade mycket noga. Alltså, att de serverade Hitler. Yes, how interesting. Why didn't you kill him? Ja. Så, och det, och det för, är ju svindlande på alla planer. Ja. för att på den tiden visste han ingenting om Nej, vad det här handlade det om Nej. men sen blev jag hemskickad naturligtvis mm. så, så vilka svin det var mm. men det, sen har han lagat mat så det finns någon, någon liten gen ja, absolut, jag, jag träffade ju aldrig farfar så att jag lär känna honom mm. genom yrket vilket är mm. otroligt kul cool. mm. vi gör lite samma grej när man skojar så där mycket som ni berättar att ni har haft nästan som en avledare ibland kan jag tänka mig i mm. skolan ja. för att inte behöva känna sig eller att man inte hängde med. Och så där. Eh, är det samma sak som att man är konflikträdd? Nej, inte för mig. Jag, jag kan ta en konflikt eh, ja, jo, om men jag, jag känner någonting. Ja, du, mera, du, du, du är tuffare där, men alltså jag växte ju upp med... pappa fick ju han jobbade ju hårt och fick, fick två hjärtinfarkter. Mm. Och då skulle det hållas en, en bra nivå på samtalet hemma. Då var jag, jag lite, lite avledare och lite clown. Så att mm. på, på det viset så har jag ju använt mig av, av, av det, så att säga, mm. för att få det så att säga, fungera. Mm. Man präglas. Hur tror du att du har präglats av din pappa? Men Det är ju som jag sa innan, det är en idol, det är en förebild. Mm. lika med Mamma är en idol och förebild. Mm. Jag kanske har fått mammas temperament. mer än, mm. eh, med, med att, för än Mamma är ju väldigt bra med, ja. med, med konflikthantering, Absolut. att vara Absolut. ganska rak och objektiv. Ja. Men eh, präglas av pappa? Jo men Tänk dig själv att få sitta där när man är liten hos ljudteknikern och kolla på 13-dagars afton på Dramaten ja, ja, ja. fem dagar i veckan för man tyckte det var så jäkla läckert. Ja, det gjorde det, du även som liten? Ja, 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 absolut. Jag kom ju med manuset till skolan och så hade jag en svensk lektion. Jag är också dyslektisk. Då. Så att, jag hade en svensk lektion. då satt vi och läste det här manuset. Jag sa fan, du måste, du måste jobba med mig här nu. Du måste läsa det här med mer inlevelse. Så, pappa? Nej, ja, det, jag sa det till min lärare. Jag är inte skådespelare. Så, nej, det har rätt, men nej men du har rätt. det var ju på mig och, och, och han så, såg nästan alla föreställningar på Dramaten. Ja. Och så hade du kritik mot mig ja. och, och jättebra kritik. Va? Ja. Mm, för att det är också så att dyslektiker är ofta väldigt bra på att lära sig utan till. Också. Ja för att man måste, det är det så man lär sig ja. texter det, absolut. Mm. Ja. Ja, det låter som om ni har en väldigt härlig, har ni, har ni inga problem eller svårt med varandra på något klart. sätt? Alltså... är han jobbig på något sätt din pappa? <laughs> ja ibland, men eh... jo, när jag misslyckas med kycklingen hemma då skriker jag eller när du lyckas med kycklingen då skriker du också han <laughs> har lite hybris när han lagar mat ibland, men det är, är, det är, det är som säger bör, <laughs> ja, det är klart att man, man tycker olika liksom. ja. men det blir väl mer och mer också Mm. Eh, ju äldre man blir att man, man, man märker också också man grenar ut till sin egen man måste ju bli sin egen ja, ja. Mm. Men det är väldigt skönt, de har sin festmöte som heter Lovisa, det tycker vi är mycket skönt alltså, <laughs> ni kan ju inte våra namn än så att <laughs> det, det, är ju, det är jättebra <laughs> båda era flickvänner ja, är samma sak ja. fantastiskt Och det, är det. Ni, är det här att, att jobba ihop i reklamfilmen som ni har gjort mm. ja. var det första gången ni jobbade ihop? Så? ja första gången ja. hur var det då? Nej alltså vi såg ju inte på sätt då utan de, de filmar ju Jakob och sen så, nej, så jag, och jag, menar, jag är lika mycket konsument som alla andra på ICA filmer hur de sen klipper så att, eh, men det, det var väldigt ju... mycket Jakob i den här filmen. Mm, ja, ja absolut mm. nej, men det byggde ju på det så att, mm. och då kunde jag faktiskt för första gången se att vi var gräsligt lika mm. så alltså, just när Så också hans begåvning. Absolut. Ja. Och det vågar man inte prata om. Du får gärna göra det. Ja, jo men absolut. Jag kan ju som professionell se att han går ut i rutan ja. och mm. på, på film, du jobbade med Susanne Reuter vid något tillfälle med mm. Hem och skola och gjorde en film och en mm. pjäs och sådär. Så så det, det står jag för! Ja. Du, Lycka till i alla dina jobb. Du har ju grenat ut det, vilket ja, är, är klokt. Vad har du på, på gång härnäst? Eh, nu, om en liten stund ska jag åka till Karlstad. Vi blev bjudna att få se på premiären på La tragedie du Carmen Som en adaptation av Peter Brook som jag fick vara med och mm. och göra i Paris för många år sedan. Men Jag håller på, jag håller på med långfilm och eh, sen har jag konserter. Och Vad är det för Nej, inte. Nej, jag har märkt att du sluddrade ja. förbi det och lite. Och sen har jag ICA. Ja. Och, och... sen ska ni ner till Skillinge Teater också men i Slagren. 25 mars ska det, det, vi ha det, det, ska vi ha en konsert. Full fart är det alltså på Rifstart båda. Rivstart och öka ja. det parolen. Ja. Ja. <laughs> Och Ni var roligt att vara få se er tillsammans. Tack för att ni kom och lycka Tack så till. Tack.